Ja, efter denna fjälltoppsbestigning fortsatte vi vår promenad ut på Årnäsudden. Årnäsuddens naturreservat hittar man direkt söder om Värubacka. Årnäsuddens öppna kustled har betats sedan lång tid tillbaka. Det stod det på informationstavlan här nere. Och dessa fårskallar stötte vi på ganska så omgående. Vi gick ner mot Grässkärsviken och sedan ut på Grässkär. Och titta, här fick vi se ett gäng kanadagäss landa. Och sedan av två anledningar lyfta igen. Det var lite blåsigt här nere på udden. Inte så att man välte, men det var lite jobbigt med kameran. Det är därför bilden kan hoppa lite. Här hade vi tagit oss ner till Grässkärsviken. Detta fina naturområde blev naturreservat redan 1968. Naturvårdsförvaltare är Västkuststiftelsen. Över viken, i den södra delen av naturreservatet, finns en del fornminnen, bland annat flera gravrösen ifrån bronsåldern. Det fanns gott om häckande fåglar här ute. Ovanför våra huvuden cirkulerade oroliga föräldrar. Den här soppaliknande tången tilldrog sig vår uppmärksamhet för några minuter. Nu hade vi tagit oss längst ut på Grässkär, så långt som det är möjligt för en människa, utan att bli blöt om fötterna. Och så här hade vi tagit oss hit, via Grässkärsviken. Sedan tog vi oss tillbaka igen, över berget och heden. Vi hann inte med att ta oss ner till södra delen av naturreservatet där alla fornminnena finns. Klockan hade blivit för mö och vi hade ju redan varit i ett par andra naturreservat tidigare denna dag. Då var vi alldeles strax tillbaka vid parkeringsplatsen. Vi fick en underbar kvällspromenad i detta natursköna landskap.